Sebastian Öberg, mina damer och herrar. Det är bara hans 21:a gig. Det är alltså väldigt få gig om man är ståuppkomiker. På riktigt, så det är väldigt bra jobbat. Hör ni mig ordentligt allihopa? Ja, Sebastian pratade ju mycket om ordspråk. Jag är väldigt förtjust i ordspråk själv. Skratta bäst som skrattar sist. Det är ett av mina favoritordspråk. Jag tycker i och för sig att det är konstigt att humor är den enda tävling man vinner i om man kommer sist. Men det är väl som att runka bulle då, antar jag. Så, Umeå. Skål. Trevligt. Björkarnas stad. Hör ni verkligen ordentligt? Det känns som att det är liksom väldigt dämpat. Martin, kan vi bara få upp ljudet lite? Jag gillar nämligen när min röst låter som Guds röst. Bra, där. Nu har vi det. Ulf Lundell reverb också. Fantastiskt. Många som tycker att jag är lite obehag... Oj. Det var lite för mycket reverb, Martin. Det var lite för mycket reverb. Men ja, A for effort, helt klart. Det är många som tycker att jag är obehaglig dock, det ska ni veta. Det har mycket med min blick att göra. Det är många som tycker att jag har en väldigt stirrig blick. Liksom. Jag blinkar väldigt sällan. Men det är så att jag blinkar väldigt sällan för att jag tycker att blinkningar är ett tecken på svaghet. Blinkar ni för? Behöver ni fukta ögonen eller töntar? Ja, och materialet kommer ju bara bli värre. Så det kan bli svårt det här. Jag har haft jävligt svårt. Det här är en del av min högskoleturné som jag skulle haft under hösten. Jag har nu döpt om den till världens minsta turné. Så Umeå var de första som tackade jag direkt. Jag vet inte varför. Tack. Två datum i Umeå, det var det första jag bokade, sen är det 155 nej. De flesta svarar inte alls, och sen så vissa säger bara nej, och vissa var väldigt specifika nej. Så här, hej Aron. Vi vill inte att Aron Flam kommer att uppträda. Varför pratar ni om mig i tredje person? Jättekonstigt. Med hänsyn till då mina värderingar. Och då undrade jag givetvis vilka värderingar, för jag har så många liksom. Som Groucho Marx brukar säga, those are my principles and if you don't like them, I have others. Men nu blev det så. Jag gav mig ut på en högskoleturné därför att Soran sa det är asmart, sa han. Så här, först, det är ingen lokalhyra så nästan ingen ekonomisk risk, eller hur? Skitbra. Och jag tyckte det var bra för jag får uppträda för unga människor som faktiskt läser. Under tvång, jag vet, men ändå läser, det är alltid något. Och så han bara, ja, men det är skitbra liksom, du ringer dem, de är alltid tacksamma varje gång jag ringer. De bara, kom, uppträd för oss. Ja, det gällde ju Soran. Det gällde inte mig. Inte alls faktiskt. Så nu är jag här, och det är jag väldigt tacksam för. Jag vet faktiskt fortfarande inte varför just ni har tackat jag. Och sen har det varit svårt, tycker jag, senaste året att skämta om världen, för att den verkar befinna sig i ett så tragiskt tillstånd. Och detsamma gäller ju Sverige på något sätt. Fast det är alltid svårt att skämta om Sverige. För svenskar har ju ingen sinne för humor. Vad skrattar du för? Det är inte ett skämt. Vad fattar du? Jag tror att det beror på att det första skämt vi lär våra barn är det här, två tomater gick över en väg. Har ni hört det skämtet? Jag misstänkte det. Därför att det är ju ett engelskt skämt från början. Och det är inget jätteroligt skämt på engelska heller. Men det är i alla fall ett skämt på engelska. Därför att det bygger nämligen på att ordet ketchup på engelska låter som frasen catch up. Alltså häng med eller kom igen.
Men på svenska finns ju ingen sån dubbelmening. Det är bara en historia om en grönsak som blev överkörd av en bil. Jag hade lika gärna kunnat säga Anna och Klara var ute och gick på en väg. Så då Anna är överkörd och så vänder sig Klara om och säger kom nu köttfärs och går vi. Det är inte humor. Det är tragedi. Och vi har lärt generationer av svenska barn att när grönsaker blir överkörda av en bil, då ska ni skratta. Och då blir ju kärnan så här liksom. Det är... Ja, nu är ni i alla fall bra. Det är liksom... Än så länge. Men jag har inte gett mig in på att försvara Israel. Så vi vet inte. Det kan gå hur som helst. Så tycker jag att det är svårt att stumpa det. För att det här är ju liksom... Jag känner mig rätt löjlig liksom. Det är för att jag är 38 nu. Och det här är mitt jobb. Åka runt och liksom skämta för vardagsalkoholister. Och i ert fall då blivande vardagsalkoholister. Nu CSN sponsrar här. Vardagsalkoholister. Och det är liksom, det var ju inte vad jag drömde om som barn. Jag ville bli ninja. Det var vad jag ville bli. Hade jag träffat mitt barnjag idag liksom, åkt tillbaka i tiden eller någonting, och han hade blivit sjukt besviken. Alltså inte först. Först hade han bara såhär, du har bara svarta kläder. Blev du ninja? Nej. Nej, jag blev komiker. Vad är det? Om man åker runt och berättar roliga historier för folk. Vadå? Typ som två tomater gick över en väg. Ja, så vi stängde gränsen hörni. Jag vet, men det finns ingen bra övergång på det där. Går inte att göra. Så fort man tar upp det så blir det alltid så spänd stämning. Jag har skämtat om det sen vi faktiskt gjorde det i januari förra året. Och det blir liksom kompakt tystnad varenda publik man möter. Därför att, jag vet inte, det är som att vara i ett rum med alla sina ex samtidigt. Det är liksom superpassivt aggressivt. Man bara, är det något fel? Jag ser att något är fel. Nej, det är bra. Men vi stänger ju gränsen, eller hur? Det är ingen snack om den saken. Blev ni, vilka blev glada då? Okej. Jag misstänker att det är runt hälften. Vilka blev ledsna då? Okej, ni vågar inte längre. All right. Ja, men nu har vi egentligen, tror jag, i samhället där efter ett år nu har vi börjat prata om de här två grupperna liksom. De som blev glada av gränsstängningen och de som blev ledsna för gränsstängningen. Jag känner fortfarande att jag är helt ignorerad, liksom min grupp. De skadeglada. Ja men alltså inte så, men jag har ju sprungit runt. Jag har alltid varit för öppna gränser, det är för att tycka vad ni vill. Men det är ju för att jag också samtidigt är emot välfärdsstaten. Så det har aldrig riktigt funnit någon motsättning där för mig. Men det känns skitjobbigt om ni vill få ihop båda de grejerna så att säga. Ja, det är verkligen alla mina ex. Samma rum, fantastiskt. Och såna flashbacks till dåliga förhållanden. Nej. Men det var ju liksom... Det var lite tragiskt. Vi stängde gränsen, alltså man kan säga vi stängde den i perioder från hösten fram till strax efter årsskiftet. Jag tror sista gränsen satt vi på Kastrup den 4 januari 2016. Och jag vet inte riktigt vad man ska säga om det. 2016 vi stängde gränsen. Och ingen reagerade liksom. Det tyckte jag var lite läskigt. Det var som att jag inte riktigt fattade vad som pågick. Jag är inte liksom uppkopplad till det här kollektiva medvetandet, verkade det som. Det verkade som bara tyst på en vecka. Så svängde hela svenska folket och plötsligt så var vi inte för öppna gränser utan mot. Jag hängde inte riktigt med. Och då blev hela våren liksom som en enda lång... Det var ju andra som blev ledsna än svenskar, såklart, med en massa flyktingar. Lite värre. Jättemycket värre, men det är lite värre hade de. Det ska man ge dem. De kände ju sig lurade av oss. Liksom. De kände ju sig, men varför ni har stått här uppe i Norden och sagt så här, kom hit så får ni smaka på vår livsstil.
Och det var ju lätt för oss att stå här uppe i Norden och lova alla att de kunde komma hit. För vi visste ju att vi hade ju inga gränser här. Utan de gränser som vi hade satt upp, de hade vi satt upp i Grekland och Turkiet och Italien, Spanien, Libyen, Marocko. Länder kända för sina stabila system och organiserade statsfinanser. Och då är det ju lätt liksom att bjuda hit folk. Och sen så kommer de hit och så blir de skitsura och bara såhär, hör du, fattar du inte att jag har simmat över Medelhavet, sprungit genom hela Europa, hängt under en lastbil över Öresundsbron för att få smaka på er livsstil. Och så kommer jag hit och ni bara, nej. Och då känner man ju såhär, men vadå, vad snackar du om? Du fick ju smaka på vår livsstil. Du har just genomfört världens hårdaste triathlon. Jag vet precis hur jobbigt det är. Jag tränar för maraton i vår, står på löpbandet och bara lider. Men jag har inte tid att snacka just nu, för jag tränar för tough motherfucking Viking race på Gärdet. Så... Nej, men det är lite trist för dem där. Det var ju liksom... Men hyckleri, det är det handlar om. Det handlar om hyckleri. Hyckleri är från början ett grekiskt ord. Det var ett brott i det antika Grekland, en synd mot deras religion. Det var strax under hybris på straffskalan. Det är alltså brottet att framställa sig själv som godare eller mer ädel än man faktiskt är. Låter det som någon ni känner? Låter det som vår nationalsport? Och jag tror inte det är något fel på att vilja liksom vara god eller rättvis. Det är skitbra. Verkligen, men jag tror att det bygger på en missuppfattning. Nämligen att god är någonting man är. För god är ingenting man är. God är någonting du gör. Det är utfall som räknas. Så det spelar liksom ingen roll om du är för öppna gränser. Om du samtidigt stänger gränsen. Det är bara hyckleri, förstår du vad jag menar? Det spelar liksom ingen roll om du vill krossa patriarkatet i din bio på Instagram. Om du samtidigt ligger med Henrik Schiffer. Därför att det är inte så feministisk kamp bedrivs. Det enda som händer är att patriarkatet, i det här fallet Henrik Schiffer, blir glad. Förstår ni? Jag vet att det är lite känsligt kanske att jag skämtar om en kollega, men jag träffade faktiskt Henrik Schiffert för några veckor sedan och då sa han att i sin nya föreställning så har han ett skämt om vilken hycklare han är. Och då tänkte jag, fan vad modigt, det ska jag också ha. Så nu har jag ett skämt om vilken hycklare Henrik Schiffert är. Så... Alltså jag kan inte kasta sten, jag är också en hycklare, men kolla hur jag klär mig. Eller hur? Hel och ren. Va? De säger ju att man ska klä sig för att uttrycka sig själv, sitt inre. Det gör inte jag. Jag klär mig för att dölja mig. Hade jag klätt mig för att liksom visa vad jag har på insidan, då skulle jag vara klädd i svek, lögner, avföring och tomma kortspåsar. Men det är liksom inte en t-shirt de har på H&M, så jag bestämde för svart. Blev det så här. Liksom. Och det är, jag menar, jag är en hycklare för att jag klär mig så här och så... Delvis är klär mig low key också för att jag inte vill att någon ska misstänka hur fåfäng jag är. För jag är sjukt fåfäng och jag är så fåfäng att jag liksom inte vill att någon ska se att jag är fåfäng. Vänta. Hur många 90-talister här? Per applåd. Ja, det förklarar reaktionen. Okej, då ska jag bara förklara. Jag är ju född i slutet av 70-talet och när jag var liten var fåfänga. Det var liksom innan Twitter, Instagram, Facebook och Snapchat. Fåfänga var fult då. Ja, nej men det var det. Alltså jag vet inte vad vi tänkte, men vi fick lära oss saker som att man istället inte skulle fokusera så mycket på sitt utseende och utveckla sin personlighet. Och bekämpa kommunismen. Vilket vi gjorde och vann. Men ändå, det... Det är därför jag hatar de här communism will win-memerna. Har ni sett dem? Någon sån här gullig pugg. Och så står det bara communism will win. Eller så är det en gullig bebis som tittar in i kameran och så bara communism will win. Och man känner bara, but you fucking lost. Alltså jag kan inte mycket om sport, men om man förlorade för typ 30 år sedan fortfarande går och gnäller om att man kommer att vinna, då är man väl en dålig förlorare. Det är så...
kommunister idag, det är ju för fan som de här japanska soldaterna från andra världskriget som fastnade på öar i Stilla havet och inte hörde att kriget var över och bara fortsatte kämpa liksom, med den skillnaden då att kommunister givetvis inte är fast på öar i Stilla havet, utan lever i det största informationsflödet mänskligheten någonsin lyckats uppbåda, och att enda anledningen till att de kan göra communism will win med mig är för att communism didn't fucking win. Det är liksom, och jag vet, det är inte så lätt att skämta om kommunism i Umeå. Det var alltså... Men det är för att liksom socialism är lika med godhet för oss svenskar. Det är så självklart så vi reflekterar inte ens över det. Det är liksom, vadå, det är ju ytterligare en sån här Instagram-bio, eller hur? Jag är lite vänster. Va? Vad betyder det? Jo, det betyder, jag är lite god. Jag vet inte varför de bestämde sig för att sätta lite framför. Jag är lite ödmjuk också, men... Hur kan socialism automatiskt betyda att man är god? Liksom barn till borgerliga föräldrar som leker på dagis första gången, så kommer de hem därifrån så säger de så här: ah, men mamma, pappa, Nisse, jag lekte med Nisse och att han sa att han är sosse. Han är socialdemokrat, vad är jag? Då måste hans föräldrar titta på honom och säga: du är ond. Det är omvända världen, därför att vad fan, socialism byggde inte det här landet. Det är en missuppfattning som socialister som tog över det här landet har sagt till oss i generationer. Det här landet byggdes av några få jättefina, starka, vita män. Som var tvungna att göra fruktansvärda saker för att samla på sig stora resurser och förmögenheter. Saker som du och jag aldrig hade kunnat föreställa oss att göra mot andra människor. Det är socialism. Det är omfördelningen av deras rikedom. Det är nu svenskarna. De etniska svenskarna. Ja, du hörde mig rätt. De etniska svenskarna. Jag vet att man inte får säga så. Folk blir skitförbannade på Reinfeldt. Den politiskt korrekta termen är ju svennebanan. Vi alla får göra det. Men det är när de etniska svenskarna, de här fattiga, små, gnidna bönderna, fattade sina grepar och facklor, marscherade till de här fina, stackars vita männen och sa: ge oss en del av kakan, annars dödar vi dig. Det är väl inte godhet? Det är ju utpressning. Ja. Det är som att vara i ett rum med alla mina ex där ett av dem skrattar nervöst. Det blir så när vi försöker vara goda och rättvisa, och det är liksom inget fel i att vilja vara god och rättvis. När jag var liten så var det jätteviktigt att jag och min lillebror skulle få exakt lika mycket saft i glasen. Har ni varit med om det? Ja. Och då sa jag till mamma så, men varför ska det vara det? Och då sa hon, därför att det är rättvist att ni får lika. Och då sa jag, men det är ju inte, det är ju inte rättvist, därför att jag har levt 2,5 år längre än dem. Så jag har redan hunnit dricka mera saft. Och då sa David, va? Har du hunnit dricka mer saft? Och då sa mamma, ja men då får David lite mer saft i sitt glas. Och då sa jag, nej. Vänta, dra i handbromsen här. Vi måste prata igenom det här. För om jag växer upp och blir ståuppkomiker, röker, knarkar, lever onyttigt, tränar aldrig, äter oregelbundet, medan David växer upp, går på Handels, träffar en tjej som också går på Handels, som är högpresterande, de äter ordentligt, sover ordentligt, tränar rätt och har bra jobb, då kommer David säkert hinna dricka saft ett decennium mer än mig. Om man ser det på lång sikt. Bara på David blev glad åt att jag skulle dö. Och mamma kom på att det enda riktigt rättvisa var att ingen av oss fick något sant. Men hyckleri, alltså vi måste ta tag i på något sätt, för det börjar gå lite för långt. Jag vet inte hur många som såg partiledardebatten i höstas.
ni behöver inte ha tittat, det är hur lugnt som helst. Jag gjorde det åt er, jag tog den kulan för lagen. Faktiskt. Men ni vet vilken partiledardebatt jag pratar om, därför att ni såg rubrikerna, det var under den som Stefan Löfven kallade Jimmy Åkesson för nazist. Ni vet, eller hur? Ja. Ja, jag vet. Jag tyckte också det var lite magstarkt. Nej, men det var det. Alltså, inte för att Jimmy Åkesson inte är nazist. Han är absolut nazist. Absolut nazist. Men Stefan Löfven, han kom ju ut i Almedalen i somras som nationalist. Och han har ju alltid sagt att han är socialist. Och lägger man ihop nationalist och socialist, så ska man inte kasta igelkottar i ballongaffären. Det är bara det jag säger. För det är hyckleri. Det är så jävla sjukt. För i den debatten, då kom vi till debatten. Det är så här, allting är en jävla låtsasdebatt i det här landet. De skulle debattera NATO igen. Men där var i alla fall Stefan Löfven jävligt tydlig. När han fick frågan från Mats Knutsson, så här, ska vi gå med i NATO? Då sa han nej. Sverige ska vara fortsatt alliansfritt. Tillsammans med Finland. Förstår du nu exakt vad du säger? Och vet finnarna om det här? Och Jan Björklund blev så förbannad så han avbröt Stefan Löfven. Och försa sig nästan. Alltså det var nästan en freudiansk felsägning. Han började så här: men vi är ju redan med i. Och sen så ändrade han sig bara: vi borde gå med. I NATO borde vi gå med. För jag menar, vi är med i NATO. Med i NATO sedan 50-talet. Vi har bara inte liksom sagt det till någon. Alltså FRA är NSA:s lokalkontor i Skandinavien. När jag gjorde lumpen så gav mina officerare mig order på engelska. Varför ger svenska officerare order på engelska? Det är inte bara för att det låter coolt. Vilket det gör, absolut. Det låter mycket coolt. Men det är liksom en låtsasdebatt. Det är inte en riktig debatt. Det är som debatten om skolan i Sverige. Liksom det är den eviga så här, piskan eller moroten, piskan eller moroten. Och man bara så här, bullshit, det finns ingen motsättning. Det går alldeles utmärkt att greppa tag i blasten på ett knippe morötter och piska de där små ungjävlarna tills de kan rabbla tolvans multiplikationstabell som är rinnande vatten. De blir skitbra i skolan, det funkar. Får lite konstig inställning till morötter sen när de växer upp. Men vi är redan med i NATO, det är bullshit. Det är bullshit, kom igen. Fan. Alltså... Så vilka här inne tycker att vi ska gå med i NATO? Och glöm inte, Trump har vunnit. Handuppräckning. Nej, applåder. Okej, det var 15%. Okej, vilka tycker att vi ska bygga upp ett starkt eget försvar? Samma 15%. Go figure. Ni behöver inte oroa er, vi behöver inte gå med i NATO. Vi behöver inte bygga upp ett starkt försvar. Vi har redan världens bästa armé. Så är det. Vi har världens bästa armé, eller hur? Jo, det har vi. Finland. Som komiker i dessa dagar så känner man ju faktiskt att man borde skämta lite om islam också. Men det gör jag inte, faktiskt. Dels för att jag som vit jude känner att jag inte riktigt har tolkningsföreträde. Och dels för att jag inte vill få halsen avskuren i sin video på YouTube. Så det är ju min mardröm att bli YouTuber. Det är ju superläskigt. Det kan ju gå hur fel som helst. Har ni sett de här videosarna när ISIS gör folk till YouTubers? Och hur de, alltså, såg den iranska piloten som de stängde in i en bur och gjorde till YouTuber? Och PewDiePie. Anyway. Men det är ju en fördom om muslimer som faktiskt stämmer. Att de har ett högt utvecklat sinne för humor. Om ni tror de blir förbannade när man skämtar om Mohammed, vänta bara tills ni drar två tomater gick över en väg. Katastrof av förbannade de blir. Jag skojar, det är ingen som säger så om muslimer. Det är faktiskt inte det. Det är ingen som säger så om muslimer. Jag berättade för min kollega och vän Ahmed, som är komiker och muslim, troende dessutom, till skillnad från Soran som är som jag i gentemot judendomen, att jag tar en chanukka. Det är presenter. Inte i min familj, men jag menar princip. Jag berättade för Ahmed att judar kallar araberna för kusinerna. Och han bara, fan vad gulligt, varför det?
Då förklarade jag för honom att det beror på att Abrahams första barn fick han, alltså Abraham som är liksom alla monoteistiska religioners stamfader. Han fick sitt första barn Ismael tillsammans med en slavkvinna som hette Hagar. Och Ismael blev arabernas stamfader enligt Bibeln. Sen körde han ju ut Hagar och Ismael i öknen när han fick sitt riktiga barn Isak, vår stamfader, Sara. Och det tyckte du kanske inte Ahmed var lika gulligt. Men han tyckte det var gulligt att vi i alla fall kallar dem för kusinerna. Då var jag tvungen att förklara för Ahmed att det är ju ingen komplimang att bli kallad för kusin om man egentligen är halvsyskon. Men... Men bara så att vi är på klar med det. Jag tycker inte att man ska förbjuda burka. Jag är emot ett förbud av burka. Därför att dels så tror jag bara att det är ett symptom på ett problem. Och inte liksom själva orsaken till det. Och dels så tycker jag att det är ett plagg som verkligen lämnar allt till fantasi. Och jag har en supersnuskig fantasi. Alltså striptease är inte min grej. Nej, burka är min grej. Skulle aldrig hänga med på striptease. Och jag menar, det är inte så att jag saknar tillfällen. Och ibland hänger jag väl med på striptease. Det är inte... alltså, men det är mest Soran och Petters fel. De brukar alltid sitta i logen och så här skrika koks och horor, koks och horor. Det är inte jag. Alltså koks är ju jag. Det är inte horor. Jag kan inte gå runt och säga Annika Strandhäll till vem som helst. Jag tycker inte man ska använda sådana ord. Jag står för det. Ni får tycka vad ni vill. Whatever. Nej, men striptease är inte min grej. Jag har hängt med någon gång om Petter och så de vill gå liksom. Men... Och, alltså, jag tycker inte det är moraliskt fel med striptease. Det får ni inte tro, absolut inte. Jag tycker inte det är fel att dansa naken för pengar. Jag tycker bara det är en dålig produkt. Därför att det är en produkt som går ut på att jag ska bli sexuellt frustrerad. Och jag behöver inte betala för det. Som jag ser det. Utan liksom... Och även om jag hängde med Soran och Petter skulle jag liksom aldrig ta en lapdance. Men alltså det är ju ohygieniskt liksom. Hon har just nidit sin antagligen hyfsat slitna kropp mot massa västeuropeiska truckchaufförer. Jag vill inte ha det. Så jag skulle aldrig betala för en lapdance. Nu, Soran och Petter, de betalar jag alltid för lapdance. Åt mig. Då tackar jag ju ja, för min mamma har ju uppfostrat mig att inte tacka nej till lyxprodukter som kokain och kaviar och strippor. Men jag tar aldrig lapdansen utan jag säger till henne, hörru, du behöver inte dansa för mig. Och då säger hon att, men vad vill du att jag ska göra? Då säger jag som det, kan inte jag bara få stirra in i dina livlösa ögon medan du pratar om din relation till din pappa? För det är förnedring. Jag tappade några i publiken där, det är okej. Okay. Inte mer än 95%. Vi kan fortsätta, vi kan rädda det här av dem. Bara kämpa lite. Alltså jag är för att vi ska förbjuda burka, men inte plagget. Ordet. Vad fan är det för jävla ord? Det låter som ett verb fast det är ett substantiv. Det låter som en lekbarn leker på skolgården. Ska vi leka burka? Ja, gå och göm dig. Fuck. Alltså bara så ni vet, så jag har här, inte fusklappar, utan jag har här mitt manus från i våras. Som inte funkade alls. Och om ni inte sköter er så kommer jag... kommer jag läsa själv från din manus. Ja. Så kan det vara. Whitney Houston drunknade i badkaret. Jag tycker det är tragiskt att hon spär på fördomar om att svarta inte kan simma. Det är dåliga människor som skrattar åt det skämtet. Det är en rasistiskt skämt. Det är ju fan. Det är dåligt. Nej, bättre skämt. Det är gulligt skämt nu om jul. Jag gillar elefanter så mycket att varje gång jag går på zoo brukar jag göra jordnötter i röven. Snablar, vad glada de blir. Vissa av er tyckte det var roligt, andra stirrar på mig som att de aldrig blivit snablade i röven på ett zoo. Jag var först i vuxen ålder som mina föräldrar berättade för mig att jag borde varit adopterad.
Jag tror min flickvän tänker dumpa mig, jag är inte säker, men hon har tatuerat in en svastika i svanken. Jag vet att jag inte är homosexuell, för varje gång en kille försöker suga av mig på en offentlig toalett så reser sig min penis i protest. Tack så mycket. Du kan identifiera hur det är skämtet. Det är fint. Det är bra. Ja, eller hur? Men håll kvar vid glädjen, för nu ska vi försvara Israel. Nej, men så här, jag tyckte det var helt rätt när Margot Wallström gick ut och erkände Palestina. Jag tycker det är super faktiskt. Det är klart att de ska ha ett eget land om de vill ha det. Så jag tycker det är så jävla kul att ha ett eget land. Vi har ju att tycka kul i det, inte särskilt. Nej, just det. Så. Men jag tror att det är viktigt, för vad vi judar lärde oss av förintelsen så är det liksom att om man vill undvika förtryck och förföljelse så måste man måste ha ett eget land. Och det är det israelerna nu försöker lära palestinierna. Så... Det går inte så fort det här. Men jag får hänga med i svängarna. Men jag fattar att israelerna blev lite förbannade på svenskar när vi erkände Palestina. Alltså inte för att de tycker det var fel. De flesta tyckte nog det var okej att erkänna Palestina. Men de tyckte nog att det var lite hyckleri, tyckte de nog att det var. Att vi erkände Palestina innan vi erkände Sápmi. Som vi har ockuperat i 300 år. Eller hur? Eller? Inte? För du ser aldrig Mattias Gardell kapa en Ålandsfärja och försöka köra chip till Lappland. Aldrig sett någon försöka bryta blockaden av taxfree sprit på Samerremsan. Om ni förstår vad jag menar. Det blir liksom... Det blir undligt. Jag tror att det är så därför att liksom... Det räcker ju inte med att älska palestinier för att ge sig ut på medelhavskryssning med Mattias Gardell. Alltså då måste du ju hata judar. Du skulle inte ta med mig mer än 10 minuter på den här båten innan jag virade ankarkättingen runt halsen. Kastade mig över bord. Liksom, ge mig en kvart och jag hade börjat be om att en israelisk säkerhetsstyrka ska borda båten och skjuta mig i huvudet på nära håll. Jag hade fan skallat pipan innan den ens hade kommit upp ur hönstret. Bara för att slippa se Mattias Gardell gnugga sina händer av förtjusning. För att han snart kommer få vara med i media igen. Och jag säger så därför att det här är den enda konflikt som får svenskar att gå i demonstrationståg eller åka på medelhavskryssning. Det finns ingen annan konflikt som får svenskar att reagera så. Inte sett några demonstrationer på plattan till förmån för Syrien. Annat än några få syrier i Sverige. Du har inte sett resten av ert vänsterpack gå ut i demonstrationståg. För det är bara araber som dödar araber. Who gives a fuck? Det enda som skiljer Israel-Palestina-konflikten från alla andra konflikter i hela världen är att ena sidan är judar. Det är enda skillnaden. Det finns ingen annan skillnad. Jag läste en kille på nätet som tyckte att alla judar i alla andra länder borde flytta till Israel. Samtidigt som han tyckte att staten Israel var olaglig och borde upplösas. Man bara säger, jaha, så du tycker inte att jag ska få finnas överhuvudtaget någonstans? Kan jag inte bara ta livet av mig här? Måste vi blanda in Ryanair i den här processen? Himlens Auschwitz, det är liksom ingenting jag har lust att beblanda mig med. Och det är bara Israel också som konsekvent och alltid kallas för barnamördare. Inte för att de inte är barnamördare, de är definitivt barnamördare, precis som Tim Åkesson definitivt är nazist. Men vem fan mördar inte barn? Va? Syrien, USA, Ryssland, Kina, Iran mördar alla barn. Vem har inte mördat lite barn? Va? Jag är själv ansvarig för 4 aborter. Det är de jag känner till. Och jag tyckte också det var konstigt, för vi hade bara en A6, men ändå, det är liksom... Just det, jag ska kanske berätta för er nu också att min stand-up har beskrivits som ett övergrepp. På stand-up som form, på publiken, på mig som artist. Och visst, det är jag som är förhöraren, det är det, visst. Jag är förövare, hur man uttalar det. Men vi är alla offer. Och jag borde ge er ett stoppord. Vet ni vad stoppord är? Ja. Okej, vi har några sadomasochister här.
för er andra, så stoppord är liksom, när man har sadomasochistisk sex så vill man kunna skrika nej utan att den andra slutar, för det är lite sexigt. Och då hittar man på ett annat ord som man inte använder så ofta, som betyder nej. Och om man ropar det ordet så liksom förstår den andra att nu är det dags att lägga ner den här mackgrillen och kolla vad som pågår på framsidan. Så jag tänkte att ni får ordet Pikachu. Hej. Hej. Vad heter du? Charlotte. Hej Charlotte. Hej. Kan du säga Pikachu? Pikachu. Ja, exakt så. Och ni, precis som Charlotte gjorde, ni kan använda det individuellt eller i grupp, så byt jag ämne. Eller läser dåliga one-liners. Någon av de två tänkte jag faktiskt att jag skulle göra. Stänga gränsen alltså. Jag är ledsen, jag kan bara inte släppa det. Jag kan inte släppa det. Vet ni hur många gånger vi har stängt, alltså bjudit hit folk med öppna armar och sen stängt gränsen när de kommer hit? Har ni någon aning? Tre. Jag vet inte. Det står inte i våra historieböcker alls. Det är ingen som vet. Det kan vara fyra, det kan vara fem, I don't know. Kommer du ihåg 89 när vi stängde gränsen för turkbulgarerna? Nej. Nej, inte jag heller. Vet du vad turkbulgarer är? Nej. Nej, inte jag heller. De finns antagligen inte längre. Låter som en god hamburgare. Tråkigt att du missade den. Jag försöker bara säga att om jag fick en krona för varje gång vi bjudit hit folk med öppna armar bara för att sen stänga dörren i ansiktet på dem, så har jag ingen aning om hur mycket pengar det skulle vara. Typ 5 spänn. Vill ni ha en one-liner? Det är min egentliga styrka att skriva one-liners. Det är det jag är bra på, komiskt. Jag kan bajsa ur med one-liners i sömnen. Och i morse bajsade jag på min dusch. Ser ni vad jag menar? Det var inte ens ett skämt, det var bara vad som hände i morse. Oavsett vem som vinner Eurovision är alla som tittar förlorare. Jättekonstig grej alltså. Den här är ännu weirder, den här tror jag aldrig har kört. En kompis till mig ville skicka mig på dejt med en tjej han känner, så frågar han mig om jag har några problem med att hon har amputerat benen. Hur vågar han insinuera att jag skulle ha en fetisch för ben? Tänk att David Batras sexrobot skulle göra politisk karriär. Sådär. Alltså fröken, jag tycker inte att Anna Kinberg Batra är en sexrobot. För mig är hon bara en robot. Men David Batra är så intresserad av teknik. För intresserad skulle vissa säga. Nu ska veta att jag drar verkligen. Jag drar aldrig kvinnoförnedrande skämt. För ni tjejer kan vara surfittor alltså. Det är... Vad heter du för någonting? Sara. Sara, tretråkiga Sara. Vad tror du att du kommer dö av? Cancer. Varför det? Därför jag röntgade så mycket som barn. Va? För er smittad, hon röntgade så mycket som barn. Vi ska utreda mer. Varför? What's wrong with you? Du hade en knöl och brutit en massa. Och då röntgades du och så tror du att du kommer dö av cancer. Okej, okay, du tror inte att det kan vara den där knölen som ger dig cancer. Och att röntgen i så fall bara bidrar. Eller pluggar du till läkare? Det gör du. Okej. Okay. Då ska jag vara snäll mot dig. Jag vill åt ditt receptblock om några år. Vill du veta vad du ska dö av, för att kolla i familjen vad de har dött av? Det är så man vet. Förutom prostatacancer. Alltså ingen har dött i din familj.
jag vet inte vad de lär dig på läkarlinjen, men jättemånga i din släkt har dött. Alla dina förfäder har dött fram till de som lever nu. Du kommer från bara död. Det är bara död bakom dig. Och det är så man vet, man kollar vad de andra dött om, då vet man. Man säger inte, jag röntgade så mycket som barn. Och tror därför att jag kommer från katten. Det är liksom... Tittar man historiskt i min familj, de som var den vanligaste dödsorsaken är, så är det nazism. Så det är jag orolig för. Jag har inte lyckats få ett recept av min läkare än, men... Se vad vi kan ordna. Hela min släkt är läkare. Jag kommer från judisk släkt. Jag är det svarta fåret. Min farbror är gynekolog. Kallas för Fitt Folk i Flam. Av sig själv mest. Min mormor satt i Auschwitz. Min mormors bror Gustav rymde därifrån när han var 16. Min mormor brukade alltid säga om Gustav att han var en PT i familjen, för han var alltid missnöjd med servicen när de skulle resa bort. Jag får dra sådana skämtiga ljuden. Nej, men det är så. Det är en grej. Vi förlorade 6 miljoner kompisar och jag får skämta om Tyskland. Men som jag är i Berlin, då kan jag gå upp till vilken tysk som helst på gatan och bara suga av mig nu. De bara, varför? 6 miljoner anledningar. Det är inte till många tyskar i publiken för att det där ska gå hem. Nej, men min mormor hade ett jävligt mörkt sinne för humor. Hon sa att man behövde ha det för att överleva förintelsen. Jag minns när jag gick på torget i Bergshamran, eller förorten till Stockholm där jag växte upp, och såg min första asiat. Då gick jag med mormor och så pekade jag på honom och så sa, vad är det? Och då sa min mormor, det är en kines. Inte för att hon visste. Så jag var för hans och sned ögon. Då sa hon, det är för att kineserna äter mycket ris. Då blir de hårda i magen och så sitter de och krystar på den. Och snäger dem. Nu är jag ju vuxen liksom. Nu har jag kollat upp det där. Visade sig att min mormor hade fel. Och antagligen var rasist. Men... För det är inte därför asiater har sneda ögon, utan det är för att när mänskligheten vandrade ut ur Afrika för cirka 70 000 år sedan, så gick den upp på steppen. Och då blåste det så mycket sand och grus i vinden så att vissa av dem utvecklade ett extra hudveck för att skydda ögonen från sand. Och de med extra hudveck som hade skyddade ögon, de kunde ju se något då, så då kunde ju de para sig. Vilket de med sand i ögonen inte kunde göra. Eller i alla fall fick de fula. Jag vet inte hur det är. Men efter några generationer så hade liksom alla asiater då sneda ögon för att skydda sig mot sand. Vilket är lite ironiskt om naturen, därför att det enda man vill göra när man ser någon med sneda ögon är att gnugga sand i dem. Men det är liksom... Men ska vi göra det, får vi skynda oss på, därför att enligt IPCC:s klimatrapport så är världen över 2080. Så muntert. Pikachu. Ingen har sagt det än. Det är helt sjukt faktiskt. Vill ni prata om något trevligare? Nej. Okej, vill ni prata om sport? Nej. Okej, det verkar... Jag måste bara reda ut könsfördelningen här inne. Snabbis. Killar, kan ni applådera nu? Ta det på. Tjejer, applåd. Wow, vad mycket tjejer. Jag brukar aldrig ha så mycket tjejer på mina gig. Det är fantastiskt, ryktet har gått liksom att mina gig är lättraggade korvfester. Och så bara dyker det upp. Fucking speed det här ryktet, det är riktigt. Jag hatar sport. Gör det alltid och klart, go fuck yourself. Jag hatar sport, och det är inte för att jag valde sist av de tuffa killarna på rasten när vi skulle spela fotboll. Det har ingenting med det att göra. Jag var okej med det. Det var helt okej att de valde mig efter den enda tjejen som ville vara med och spela. Jag bryr mig inte om det. Det är inte därför jag inte gillar sport.
Nej, jag gillar inte sporten för att jag känner liksom att har man en gång sett ett sjölejon leka med en boll, då har man mer eller mindre sett alla däggdjur leka med en boll. Jag tycker det, mina kompisar, de tycker att jag är dum i huvudet. De känner som en Aron, du borde ju älska sport. Det är ju liksom representationen av krig. Jag ser inte det, alltså den enda likhet jag ser mellan sport och krig, det skulle i så fall vara att jag känner för att fly så fort mina polare sätter på en match. I övrigt för mig så ser det bara ut som det sexuella spelet mellan man och kvinna, så som män ser det. Men det är 11 muskulösa snubbar på varje planhalva som ska sparka in en liten vit boll i en stor vit nätkasse. Och är de tillräckligt bra på det så vinner de en stor guldkopp. Också en symbol för det kvinnliga könsorganet. Hade tjejer uppfunnit sport hade det inte sett ut så där. Då hade det ju antagligen inte ens spelats i stora lag utan i par. Hade spelat så sen så hade det antagligen gått ut på att slänga ringar över stora pinnar eller något. Och om en av tjejerna i paret lyckas med det så måste den andra i laget sticka henne i ryggen med en syl. Där tappade jag både killar och tjejer. Bra jobb liksom. Man går emot sport, killarna går bort direkt. Tjejerna tänker, han är på vår sida. Fuck you. Det blir inget. Representationen av krig. Jag känner bara så här, ja okej, det kanske är representationen av krig då, men då, om det nu är det, varför tittar man på sport när det finns riktiga krig? Va? Jag älskar att titta på krig. Jag kan kolla på vilka krig som helst. Alltså det är inte för att jag, alltså det är klart jag har mina favoritlag. Så är det. Ja men det har jag. Alltså jag var supertaggad inför USA versus Syrien där i våras. Sen lämnade ju Obama walkover. Så blev jag lite besviken. Men sen blev syriska ligan rätt intressant ändå. Jag tror att de är runt 35 lokala korplag liksom. Al-Qaida, ISIS, Al-Nusra, Peshmerga ställer till och med upp med damlag i år. Det kan ju liksom superintressant. Flera regionala storspelare är inblandade, liksom Iran är inblandat, Ryssland är med, Turkiet är på väg in nu. De är i bra form och har övat på sin befolkning hela sommaren. Så det kan bli hur bra som helst. Och USA är ändå fortfarande med lite vid sidan av och sponsrar vissa lag med utrustning. Så kan bli bra. Ska vi avsluta med en one-liner till? Ja! För det är allt jag har och sen så, om ni vill så kan jag stanna på frågestund. Okej. Okay. Då säger jag så. Jag har märkt att om man går upp till hundar på gatan och frågar dem vad deras ägare är för ras, då börjar människan själv. Vissa av er tyckte det var roligt, andra inte. Man gör så gott man kan. Tack så jättemycket, Ymir. Tack. Tack så jättemycket. Det är frågestund om ni vill, annars är det fri bar, håret bjuder. Ni förstod att det var ett skämt, bra. Är det någon som har någon fråga? Du är roligare än på YouTube! Det är inte en fråga, men tack. Tack. Ja. Okej, någon som har en riktig fråga? Någon som har ett påstående som ni kan använda en inflektion så att det låter? Ja. Okej. Tack så jättemycket.